Jag har alltid haft en dragning till fjället. Det känns på något sätt som att lagen om att man får vad man förtjänar är starkare här uppe. Om man är oförsiktig så kan naturens krafter göra detta till en ganska ogästvänlig plats. Men om man istället ger allt och har en vilja att lära sig så kan fjället istället vara en av de mest givande platserna man kan befinna sig på. För även om det kan se kargt ut ibland så finns här mycket guld. Det är hjortron, det är ripor, kantareller, öringar och inte minst älgen. Det är vilt som jag är här för att jaga denna gång. Fjället är alltså ett skafferi av oanade mått för den som verkligen ger sig här. Och det har jag tänkt att göra nu. Ja, då har helikoptern åkt och nu är vi on our own. Yep. Tog du med dig mitt klivstycke förresten? Jäklar, det ligger i helikoptern. Men du, vi kör utan slutstycke. Men nu är det så här att vi kommer ju släppa din hund där. Yes. Som heter Lacka. Lacka. Och kan du berätta lite om Lacka? Nej, men hon är en erfaren tik som har varit med länge. Hon är äldre. Och vad ska man säga, kanske lite bekvämare på grund av ålder, så hon tar inte så stora sökrunder. Hon kanske ligger på uppåt 500-600 meter. Men å andra sidan är hon väldigt ståndfast. Hon står ofta i upptaget. Vilket är vad vi vill ha en sån här då. Vi vill inte ha en hund som ligger 3 kilometer ut och letar och det blir stökigt för oss. Så nu vill vi försöka hålla det här tajt. Det kommer å andra sidan ställa högre krav och disciplin på oss, att vi går tyst, vi är tysta, i och med att upptag kommer förmodligen bli ganska nära oss, skulle jag tro. Så det är disciplin. Ja, men det är bra. Väldigt fin. Jämthundar är fin. Ja, otroligt. Hej. De har ett otroligt snällt uttryck. Har de. Hej, ska du leta rätt på en älg till Pierre? Ja. Men nu, vad vi först kommer göra nu, vi ska jaga det här partiet som vi ser här nere. Det? Ja, men vi kommer röra oss lite lugnt neråt nu och kikarspana, för det är ganska ofta vi hittar älg i fjällbörkarna. Så vi ska ta det lite lugnt, kikarspana och röra oss ner mot det partiet. Det är ganska kul att så långt vi ser åt alla håll får vi jaga. Och det är ganska långt vi ser. Så man kan kikarspana ihjäl sig här. Den där toppen som ligger i dimma längst där borta, det är norra spetsen på den här marken. Norra spetsen på den här marken, dit ser det ju oändligt långt ut. Jo, det är en bit. Okej, bara för att sätta tittarna in i. Vi ser att tiken vädrar tydligt åt det här hållet. Men vi är inte helt säkra på om vi ska släppa ändå. Nej, jag tror inte det. För dels har vi haft mycket ren i det här området. Och det kan mycket väl vara det hon går och drar efter. Och det står inte lika bra här ute som det gör i skogspartiet som vi är på väg till. Så jag tror... Vi väntar och hittar nya grejer. Jag tror vi ska bege oss till plan A faktiskt. Känns det som. Så vi går vidare. Jag ska passa på att säga att det är inte bara Lacka som jagar idag. Vi har även 2 hundförare till ifrån fjälljakt som går däråt och däråt och släpper sina hundar. Och om det blir ståndskall på någon av de ställena så då smiter vi dit om det inte är alldeles för långt. Vi fick ett sms nu från en av hundförarna att hans hund hade fått upp, men det var liksom typ en mil däråt, så det är inte aktuellt. Vi fortsätter vår plan. Nu ser man att Lacka är riktigt het. Ja, hon har gått och vädrat ganska länge. Men det är som jag sa, det kan vara ren också, men jag hoppas att det hjälper vår när du släpper den. Nu går vi och tar dem, gumman. Ja! Ja, nu är det lite waiting game. Hunden ska få göra jobbet. Precis,
Nu låter vi henne söka ut och som du säger göra jobbet och förhoppningsvis hitta en älg och inte allt för nära oss. Vi vill gärna hitta en ostörd älg som hon kan få jobba med. Så när hon är ute och söker då gör vi egentligen inte mer än står och väntar till hon kommer och söker kontakt igen och tar nästa vända ut. Så det är... Och om det nu skulle dra igång här, då väntar vi lite och låter det skälla fast, eller? Ja, alltså står det fint i upptaget då kommer det i regel stå stabilt och då har vi inte bråttom. Nej. Jag brukar väl tycka att det är ganska skönt att försöka säga att hunden står väldigt långt bort. Jag tycker det är skönt att få avverka kanske den längsta delen av distansen så man kommer in på 200-300 meter och därifrån tar vi det jäkligt coolt för då är det ingen brådska. Så står det i upptaget och står det i regel stabilt sen. Okej. Vi har gått, ja men ändå ganska långt nu. Och vi har inte fått något riktigt bra upptag. Men en av de andra hundförarna, Ludvig, har ett ståndskall som står bergfast en bit därifrån. Så vi jagar oss åt det hållet. Men det är ganska långt, det är ett antal kilometer. Men vi kan ändå jaga oss åt det hållet. Och hittar inte vi någonting på vägen, ja, då kanske vi testar att smyga på det. Det här är det bästa vattnet man kan få tag på. Ta lite i ryggen, ta med mig hem till Östergötland och sälja dyrt. Ja, då har vi i alla fall sett något fyrbent här ute. 2 renar, en vaja med sin fjolårskalv kom och sprang här framme. De är ganska fina faktiskt. Då är det så här att Luddes hund har ett gångstånd. Nu är det kanske någon kilometer bort, men det kommer emot oss. Så vi har kopplat Lacka och så tar vi en strategisk position här och så ser vi vad som händer. Ja, det har stått och skällt med Ludvigs hund, men nu har det börjat gå undan. Precis. Så att, ja, det har stått och skällt i någon timme. Det var först nu det började bli intressant för oss också. Så nu ska vi gå i position. Ja. Och se om pulsen går upp lite. Aldrig. Hon går i sina bakspår nu. Alltså vad fan, det var ju 10 minuter. Ja. Ja, det är inget att göra. Nej. Ja, alltså. Måste nog hävda att det var lite stolpe ut. Vi har alltså gått flera kilometer för att komma runt på det här ståndskallet som senare blev ett gångstånd. Och det såg liksom så himla lovande ut. Och när vi är bara 300-350 meter ifrån så liksom blir hunden glesare och glesare och till slut så bara släpper den. Och älgspåren går däråt, vilket är helt fel håll. Men med det sagt så måste vi kämpa vidare. Vi har 3 timmar kvar till helikoptern kommer och vi har massor av lovande terräng däråt. Så att på med ny hund. Till Lacka. Okej, nu är vi drygt 200 meter ifrån. Vi har avancerat ganska snabbt den här punkten och det har jag gjort med flit. Från och med nu så tar vi det superförsiktigt. Nu räknas vartenda steg. Så nu gör vi oss klara och sen enjoy the moment. Meter.
Det ser mer öppet ut framme. Nu gick det iväg. Ja, det har ju gått iväg som ni har märkt och vi går och hämtar ryggarna. Så går vi runt och gör ett nytt försök för nu står det igen men det är en ganska bra bit bort. Titta efter mig. Nu släpper jag det. Ja, man kan väl säga så här att vi kom fram, vi har varit inne, det är inte mer än 30 meter dit. Nej, 35 kanske. Och det var en stor fin ko. Ja, vi kunde identifiera henne tydligt nu. Ja. Så då gjorde vi klappar och rop till slut för att stöta henne rejält. Så får vi förhoppningsvis tillbaka hunden så vi kan kila till helikoptern. Precis. Men en viss pytteliten besvikelse får man lov att ha ibland. För liksom man kämpar ändå för någonting och vi har gått en rätt bra bit idag. Ja, och det är coola lägen vi har haft. Det, var liksom, det hade varit skönt att liksom satt spiken i kistan som man säger. Verkligen. Och imorgon ska det dyngösregna hela dagen och det kommer bli en utmaning. Men vi bangar inte för sånt. Så att nu försöker vi få tag på hunden. Ja, då går vi. Let's go! Jag har alltid haft en komplicerad relation till älgjakt. Jag har både några av mina bästa och värsta jaktminnen från just älgjakter. Jag har haft fantastiska dagar med fint hundjobb och underbar gemenskap. Men jag har också andra minnen, som exempelvis älgjakten 1995 då pappa fick bära ner mig från jakttornet för att jag frös så mycket. Det kändes som att det tog 2 dagar innan jag tinade upp och vi hade inte sett så mycket som en ekorre på hela veckan. Men det här är inte en sådan jakt. För även om vi inte har skjutit någon älg än, så är jag helt säker på att den kommer sorteras in under kategorin underbara jaktminnen. Ja du Johan, Yes! det är ett skitväder av bibliska mått. Som kommer förbli dagen ut. Aha. Som prognosen ser ut. Det ska regna och det ska blåsa järnet. Men det gör ingenting för du och jag är hårda killar. Eller i alla fall, du är hård och jag är mjuk. Vilket gör att vi kompletterar varandra. Ja, vi blir någon sörja där i mitten. Ja. Jag har ju sovit otroligt gott här i natt. I medstugan. Yes. Och innan jag somnade så låg jag och myste framför öppna spisen på en renfäll. Och det är det många som har gjort. Ja, precis. Skulle jag tro. Men kan du inte berätta lite? Vad är medstugan för ställe? Medstugan är egentligen en by. Och det här är jaktvillan på Medstugan. Som byggdes i slutet på 1800-talet. Som en jaktvilla. Ja. Och det förblir en jaktvilla. Det är hela grejen. Det har varit 3 generationer svenska kungar och jagat här. 4, sorry. Nej, vi får se om du blir kung idag. Vi börjar där. Nej, men det var en kille som hette Karl Liljevalch som byggde det här i slutet på 1800-talet. Och han var lite polare med hovet. Så kom kungen hit första gången och jagade. Och sen är det en jaktlig tradition att Kungliga jaktklubben kommer hit varje år och jagar. Och ibland är kungen med, ibland är han inte med. Fantastisk K-märkt byggnad är det. Den är otroligt vacker både på ut- och insidan. Ja. Alltså man mår så himla bra där inne. För det är ju som en skön, det är gemytligt. Det är en skön aura faktiskt. Så om de här väggarna kunde tala, då... Ja, jag vet inte om man skulle vilja höra allt om jag ska vara ärlig. Förmodligen inte. Men
Ikväll kanske det kommer att berättas en ny jakthistoria. Jag hoppas det. Ja, verkligen. Ska vi ge oss iväg? Bomskottet på medstugan. Det går. Okej, idag så ska vi inte riktigt lika långt bort ifrån medstugan. Vilket innebär att vi inte behöver helikopter utan vi kan gå. Och jag vet inte om kameran verkligen får med det här. Men trots skitvädret så är det så vackert här som man smäller av. Om jag skulle skriva en dikt om älgjakt så skulle jag beskriva det här. Ja, kära tittare, det här är Stay. Stay har varit skadad en vecka, nästan dåligt framben. Men nu verkar han okej. Och det kommer nog vara ganska mycket springerbena första halvtimmen här nu. Han har en vecka att ta igen kan man säga. Ja, vem har inte springer benen? Vi har 400 meter ner i den riktningen nu så det ser bra ut. Hoppas det tar upp någonting här nu. Ja, det hade varit perfekt faktiskt. Då skulle vi kunna komma så där fint. Precis, ovanifrån. Ja. Men du Johan, ni guidar ju liksom mycket internationella gäster och så här. Berätta, vad är viktigast för dig att leverera till en kund? Liksom, vad står ni för? Ja, men tittar man på en internationell publik som åker kanske världen över eller Europa över för att jaga så är det ju success rate. Det är ju leverera. Och det gäller ju både fågeljakten och älgjakten. Och vi har ju valt att bara jaga fågel, eller ripa då, och älg för att där är vi duktiga och där kan vi leverera. Så det är viktigt med success rate. Sen givetvis de som jobbar för fjälljakt ska ju ha bra material. Men det handlar ju inte bara om att ha bra hundmaterial utan du ska ju vara en ambassadör för företaget samtidigt. Du ska ju kunna ta hand om kunderna på ett vettigt sätt. Och sen, jag tycker du tar hand om mig bra. Ja, det har varit jobbigt men det gör så gott. Men snart är det slut. Fan, snart åker de hem. 455 meter. Ja. Båda gångerna han har gått upp på stora berg. Jag tycker jag hör det. Ja, det gör inte jag. Det skiljer där. Då är det så här att Stay har dragit 1,2 kilometer. 1,2 kilometer. Rakt så. Han vinklade först 90 grader. Det brukar vara bra tecken för då brukar det vara att de har fått något i näsan. Så han går garanterat på en löpa så han har gått 1,2 kilometer däråt. Och nu håller han på och trasslar. Så förhoppningsvis så får han upp där att det kan stå. Nu hör vi Stay väldigt tydligt. 400 meter. Upptaget var ju nästan 1,4 kilometer härifrån så vi har ju ruschat på ganska bra. Nu är vi inne så pass nära så nu börjar vi ta det lite coolt. Du kommer inte ha någon skottläge från den här sidan. Vi är tvungna att gå in så nu så vi inte exponeras och sen tar den där rimpan neråt. Det är enda chansen. Spring. Jag såg det. Ja, du ser. Ja. Vi har varit inne i 1,5 timme på ett ståndskall. Vi har varit inne som närmast på 15 meter. Vi har sett älgen flera gånger. Det har varit ett strålande hundjobb men till slut så liksom det går ju inte. Till slut gick det loss. Gick ut över myren här. Jag försökte enskjuta.
såg älgen på långt håll, men det var ingen idé. Mina nötter är slut. Det är dåligt. Men om man ser livet från den ljusa sidan så kan vi säga att Stay har kommit över den bäcken, är efter älgen och nu har ställt den igen. Vilket innebär att vi förmodligen kommer få ett nytt läge här. Så vi äter upp våra icke befintliga nötter och tar och knatar dit när det är helt fast här. Vi ger ett litet tag först. Vill du ta kalven härifrån kan du göra det. Nej, för sent. Kom, kliver fram. Ta kalven då. Vänta tills kon har gått fram. Om kon tar ett steg nu, ta kalven. Nej, för sent. Se om hon. Hunden är bakom någonstans nu. Kan inte skjuta nu. Vänta. Ska jag ta kalven? Nej. Ta kalven nu. Ska jag ta kalven? Ja, ta kalven. Den är klar. Ja, så här det ska vara. Och glädjande när vi kommer fram andra gången så ser vi att en kalv med kon. Vilket känns kanon skulle jag vilja säga. Ja. Och sen ett fantastiskt hundjobb som Ja. husse är man ju otroligt nöjd en sån här gång med. Ja. Stor upplevelse. Grymt. Duktig gubbe! Duktig du var. Är det din gubbe det här? Din tjej med det. Bra Stay! Stay alltså. Dagens hjälte. Ja, dagens hjälte. Nej men kanonjobb, ärligt talat. Kanonjobb. Gratulerar! Ja men tack. Och tack för de här dagarna. Det kommer jag bära Hur med många mig. ståndskall har du varit in på nu? Ja men många och framför allt så måste jag säga att vi har kommit så otroligt nära flera gånger. Vilket har gjort att vi liksom har fått känna den här riktiga intensiteten, den här riktiga spänningen. Och det är ju Ja, det är häftigt. sånt man minns alltså. Och sen har båda de vi var in på igår plus första på de här har ju varit otroligt spännande för vi har kommit så nära men samtidigt så är det ju nästan till omöjligt att komma åt dem. Ja. Så att, det var häftigt. Ja. Nu blev jag lämnad ensam här. För de ska hämta fyrhjuling så vi kan få ut den här älgen och ja, det är fint så. Få sitta här lite själv. Jag tror att du kan stänga av kameran, Kalle, för jag vill bara vara ensam i den här stunden.